Ja, välkomna till oktobers första fredagssoffa. Det har varit en intensiv vecka den här veckan. Vi har haft en massa. Vi har haft några utbildningar i denna vecka. Vi hade offentlighet och sekretess med Turvall här. Och så har vi haft en utbildning som handlade om att sätta lön. Och igår så var jag iväg på La Cage aux Folles med Merkraft på Operan i Göteborg. Och idag så har vi då dagens gäst här, Håkan Lodin. Välkommen, Håkan. Tack. Du jobbar på som enhetschef på fritidsgårdsverksamheten på Sjöbo. Ja. Och det är inte bara Sjöbo, det är Sjöbo, Lideberg och sen har du verksamhet på Erikslund. Ja. Kan vi rastverksamheten på Erikslund. Ja, just det. Är det på dagtid då eller är det på kvällen också på Erikslund? Nej, det är bara dagtid. Också. Dagtid också, ja. Du var på utbildningen med lönesamtal och detta. Hur gick det? Var det en bra utbildning? Den var väldigt bra. Ja. Och vad lärde du dig för något nytt? Det är helt nytt tankesätt. Så att, ja. Det är så lite spännande. Men egentligen är ju inte lönen det viktigaste när vi jobbar, eller? Nej, det är det inte. Inte i din bransch heller? Nej, det är många andra grejer som spelar in. Ja, det är inte pengarna heller. Nej. Vad krävs det, tycker du, för att vi ska göra ett bra jobb här på din enhet? Vad tycker du? Är det något du framhäver? Ja, det är ju engagemanget, att man vill göra någonting med ungdomarna. Och viljan är definitivt det viktigaste av allt. Mm. Och ibland brukar jag prata om att man ska ha en gemensam förståelse om varför man är där och vilket uppdraget är och sådana grejer också. Ja, det spelar in. Det är helt sant. Jobbar du med din personal på något speciellt vis med just de bitarna? Ja, alltså, ja, vi jobbar ju hela tiden med att man ska förstå varför man är där och för vilka man är där. För det är ju, förstår man det så då funkar det. Mm. Men du har bra gäng där uppe och de här som du har, jobbar de på de olika ställena eller de på ett och samma ställe hela tiden? Ser lite olika ut. Fritidsledarna på Sjöbo är på dagtiden på Erikslundsskolan och kvällstiden på fritidsgården. Ja. Sen har jag ju två av dem som jobbar på Erikslund som är på alla tre enheterna så att säga. De gör helgerna på Sjöbo också då. Så fredagkvällar och lördagar och söndagar. Och på Erikslund så har det hänt en del det senaste året. Ja, du antar att vi renoverade upp kafeterian. Alltså fritidsgården renoverade upp. Ja, det var så jag fick tipset om att du var en duktig kille på att få med dig gängerna, både medarbetarna och ungdomarna. Ja, det är fritidsledarna och vissa ungdomar som har gjort hela jobbet i kafeterien. Ja, mattläggare la in mattan, men resten är gjort av ideella krafter. Fritidsledarna gjorde det på arbetstid, men samtidigt som vi hade verksamheten igång på Sjöbo. Ja. Ja, det är bra. Så de gjorde ett jättejobb. Det krävs nästan att man gör på det viset om man ska få någon förändring, va? Ja, det hände ju ingenting innan. Så att. Nej. Och nu är ni nöjda och nu så jobbar ni tillsammans med skolan en hel del också, eller? Ja, det funkar väldigt, väldigt bra på Erikslundsskolan nu. Ja. Och det är ju, vill jag säga, Sofia Kivi här i rektorn där som är den stora förändringen som kom in och har släppt in oss. Nya duktiga medarbetare. Ja, hon är fantastisk. Ja. Du, för ni har samarbete, du berättade om något med årskurs 5 och 6. Där fritidsledarna går in i klasserna. Och. Ja, det är två stycken fritidsledare. En från Lideberg, Andreas då, och sen är det Marie på Sjöbo som har lektioner som bygger på värderingsövningar. Nu är jag lite dåligt pålästa, men jag tror att det är en lektion för varje femma och varje sexa i månaden. Okej, ja, så pass mycket så att det är återkommande. Ja, det har vi hållit på med i 5 år. Ja, och det är klart att är det återkommande så blir det ju en prägling utav ungdomarna då, så att då händer det lite grann i huvudet där också. Det är inte ett enstaka tillfälle liksom. Nej, de gör ett jättejobb där. Och det har jag förstått på skolan, väldigt uppskattat också. Mm. Du här samarbetar med skolan, du samarbetar ju med fältassistenter och andra verksamheter i
Borås stad också. Ja, det bjuder in både fältassistenter och skolan och kyrkan och lite allt möjligt när vi gör våra resor eller utåtriktade verksamheter. Och även när det är grejer på gården kan de vara med ibland. Samarbetar fritidsgårdarna i Borås stad? Har ni något nätverk som ni träffas? Och... Ja, det har vi, fast det har blivit mindre vill jag säga efter omorganisationen, men det är ju inte omorganisationens fel utan det är väl mera vårt eget fel. Ja, lite tråkigt, för att det tror jag väldigt mycket på, att man utbyter erfarenheter och jobbar i nätverk där liksom. Ja. Jo, ja, det finns nätverk alltså, och vi jobbar med det, men det kan bli bättre. Ja. Och du var inne på resor, ni brukar ju åka på skidresa, tror jag. Ja. När ligger den, i mars? Nej, den ligger på februarilovet, okay. Vecka 7 då. Ja. Vi har varit uppe i Värmland 9 år i rad och brukar ha en busslast full. Och det är röjarresa liksom, det är fullt ös? Det är fullt ös, vi åker halv 5 på morgonen och är uppe i Hofjället som vi åker till numera då. Klockan 10 när de öppnar och sen åker vi skidor hela dagen och sen är det väg till värdshuset och bor där på kvällen och sånt. Och sen är det upp på morgonen och åker skidor hela dagen och sen rätt på bussen och så hem. Så är man hemma på Sjöbo torg vid 10 på kvällen. De är trötta när de kommer hem. Ja, inte bara de. Du också? Ja, det. Det är dygnet runt service de resorna? Ja, då har man gjort sina timmar. Ja, men hur är det? Ja, ni måste ju subventionera, för alla har ju inte råd att åka på sånt här. Ja, den är kraftigt subventionerad. Ja. Förra året så kostade en komplett resa med skidhyra och alltihopa 600 kronor. Så ja. Och då är det liftkort och mat och boende och allting. Ja, fantastiskt, vilket tillfälle man har på fritidsgårdarna om man är engagerad där. Men då krävs det att man är med på fritidsgårdarna under året också, eller? Nej, det behöver man inte vara, utan man kan anmäla sig på det. Man ska givetvis ha ett årskort då. Men ja, just det. Och sommar, då har du någon annan aktivitet motsvarande då, eller? Men då åker ni inte iväg på samma sätt? Jo då, vi har läger på Sjöbonäs på sommaren också, och det brukar vara ett 40-tal som är där med, som är midsommarveckan. Okay. Badar och solar och fiskar och ja, allt vad det är där på sommaren. Och i övrigt, vad gör ni på gården? Är ni öppna på kvällar? Och... Ja, vi har öppet 7 dagar i veckan. Så på Sjöbo och 4 kvällar i veckan på Lilleberg. Så att det är fullt upp på 4 personer. Ja, det förstår jag. Och du kan få dem att sitta ordentligt på en stol och ja, uppföra sig ordentligt. För det är ju mycket fostran på en fritidsgård. Ja, vi har några enkla regler med just med gånga på stolar, fötter på bord och språket och sånt där som funkar bra. Och när det funkar så funkar resten också. Ja, precis. Och då får vi ett gott samhälle att leva i tillsammans. Förhoppningsvis. Ja det är härligt. Vi ska komma in lite grann på kafeteria. Då också du berättar lite grann om prissättningar på kafeterian, för att det är inte bara Coca-Cola som går åt där och vinerbröd, utan du försöker att sätta en prägel över det också. Ja, vi jobbar med det, att det som är nyttigare, det är väl inte så mycket i en kafeteria som är nyttigt, men alltså det som är bäst så att säga att äta, det försöker vi hålla ett lägre pris på. Mm. Så att det får korrigeras lite grann, glassen får vara lite dyrare och så blir frukten billig. Ja, just det. Ja, men det är bra. För det är ju också så att man leder in ungdomarna på lite grann bättre kosthållning och sådana grejer. Ja. Hörde man, det kommit nya kostregler eller hur det var i Nygård, tror jag. Ja. Du, och då blir det helgaktivitet för dig nu också då? Nej, jag är ledig i helgen. Du är ledig i helgen? Ja. Okej, men du har dina medarbetare med och jobbar ja, här ikväll och på lördag och på söndag. Ja, jag ska faktiskt jobba ikväll, nu sa jag fel. Okay. Jag ska baka bullar med ett gäng tjejer ikväll. Det är ju kanelbullens dag. Ja, det är kanelbullens dag. Då får ni ut och handla kanelbullar här idag. Vi tackar Håkan Lodin så hemskt mycket för att du kom. Mm, tack. Och så önskar vi er alla en trevlig helg.